Flygbolaget Primera Air, som bland annat flyger åt solresor, går i konkurs. Verksamheten läggs ned vid midnatt, meddelade flygbolaget under måndagskvällen. Och bolagets styrelse beklagar situationen i ett pressmeddelande. Primera Air har funnits i 14 år men har de senaste åren dragits med svåra ekonomiska problem. Flygbolaget toppade den så kallade svarta listan i september efter att de vägrat kompensera sina resenärer vid inställda och försenade flyg. 700 svenskar ska nu vara strandade utomlands, det rapporterar Göteborgsposten. Enligt Solresor arbetar man med att hitta en lösning för att få hem resenärerna. De resenärer som har en inbokad flygresa uppmanas kontakta respektive researrangör.